Okay. Längdenheter. Okay. I Sverige, vi använder den så kallas metriksystem system. Och det här är vår standardmeter. Okay. Det är samma i Afghanistan, det är samma i uh, Syrien. Alla fatar, Det är samma med, även i, är det även i Eritrea? Är det också efter David är det också meter. Okej, okay, ventilator, okay. Vänta lite, jag, ska, jag kommer. Ser ni mig? Okay. Uh, eh, det här en meter. Ser ni mig? Hela. okay. det här en meter. Okay. so Den här en meter. Alafatar, fattar. Va, okay. Men det finns, om du vill berätta att det ska vara mindre eller längre, det finns som kallas eh, prefixer. Den, den ena är decimeter. Alla fattar? Och decimeter är så här lång. Här är en meter, här är Desimeter Här. Alla fattar. Ni får säga någonting. Okay. Det här är en meter. Så här lång är en meter. Ser ni mig? Mm. Men den här, liten, liten, liten bit här, som jag pekar nu, är en decimeter. Alla fattar. Jag pratar inte om centimeter just nu. Okay. Jag pratar om decimeter. Senare vi pratar om centimeter och hur de förhåller med varandra. Nu kommer vi till centimeter. Centimeter är så här kort. Ser ni min, min uh, skärm? Så här kort, jättekort. Okay. Väldigt kort, jag ska bara sätta på lyset så att ni ser. Okay. Så här liten. Så här liten. Okay. Väldigt kort. Okay. Och den som vi använder heter också Millimeter. Okej. Okay. Millimeter är de små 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 bitar där som ni ser. Så. Väldigt liten. Okay. Och det finns som heter Kilometer. Och det finns som heter mil i Sverige. Alla fattar? Mm. Okay, jag har sagt bara de namnet. Nu ska vi titta på förhållandet mellan dem. Vi har meter som vår standard. Allting som vi säger har någonting att göra med meter. Okay? Men om jag säger att det här är en meter, och sen ser jag här, att det här ett, Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Det finns tio decimeter i en meter. Så multiplicerar jag det med tio. Så till exempel, två meter är samma sak som hur många decimeter är det? Nej, det finns bara 20. Vad bra. Det finns bara 10 stycken decim äh, decimeter på en meter. Så 20 decimeter. Alla fattar? Mm. Om jag ska göra nu, säga att det här är en meter. Om du tittar på slutet här, Slutet här, om ni tittar här, en meter större. Va? Ser ni en meter där? Före den säger 99. Precis, så det finns hundra centimeter i en meter. Okej. Okay. Och om ni tittar här nu, det här är en decimeter, här. Den här är en decimeter. Om ni ser där, det finns tio. Ser ni tio där? Ser ni tio? Det betyder att det finns tio centimeter på en decimeter. Som Josef sa innan. Så om jag skulle göra från decimeter till centimeter, det finns tio igen. Så om jag säger att det är två meter, hur många Centimeter är det. Ja. Ah. Nej. Det är 200. Jättebra, därför att det finns 100. Precis. Det finns 100 centimeter på en meter. Du räknade millimeter. Okej. Okay. Okay. Millimeter istället har vi från centimeter, den här är jättekort nu, så kanske ni inte ser, den här är en centimeter, ser ni det? Ser ni centimeter? Okay, det finns tio, tio stycken som är små. Okay, det är millimeter. Så från centimeter till millimeter, det finns tio stycken. Fattar ni? Okej, okay. så om jag har två meter fortfarande, hur många millimeter är det? Det är tusen. därför att det finns tusen millimeter från eh, precis till millimeter. Okej, okay. alla fattar? Okay. När, när ni ska flytta till exempel, när ni ska byta. Eh, jag har gjort det här förut. Eh, ni har använt olika saker i ert hemland. Har eh, Fatima har skickat den här. Fattar ni? Ni har använt det i ert land, i, i Syrien i alla fall vet jag. Men ni som har inte gjort det den här använder vi i Sverige. Att när du flyttar från, från till exempel eh, meter till decimeter så multiplicerar man tio. Flyttar du från meter till centimeter så multiplicerar man tio gånger tio, det blir det hundra. Jag har gått igenom den här förut, eller hur? Precis. Okay. Från kilometer till meter däremot, är det gånger tusen. Tusen, tusen, förlåt. Det är jag som har, gjort, jag har sagt fel. Från mil till, till kilometer är det tio. Okay. Om man vill byta till vänster, Den har vi gjort, nu är höger, vi ska till höger, nu ska vi till vänster, då dividerar vi istället med 10. Men här är det 1000, därför att vi har 1000 där uppe. Det är exakt samma som vi gör. Eh. Dividerar med 10. Ni som har, som har från Syrien så har vi här meter, går ni upp, multiplicerar med 10. Går ni ner, dividerar ni med 10. Är ni med? Och sen vi har kilometer här, går ni upp, multiplicerar med 1000. Med går ni ner, dividerar ni med 1000. So, det är olika sätt, men det är exakt samma. Okej. Okay? Okay. Nästa som jag ska gå igenom är skala. Okay. Innan jag går igenom den, jag ska ge er en minut att gå till, eh, till spegeln och titta But the, nej, det är inte skala jag ska gå igenom, förlåt. Det är skala. Skala är hela tiden bilden och verkligheten. Det finns bilden, det finns verkligheten. Om bilden, här är bilden och verkligheten, om bilden är ett men verkligheten är större än 1. Alltså skriver jag X där, Där är förminskat. Jag ska ge ett exempel. Jag är 160 i verkligheten. Och jag ska eh, fota mig i min mobiltelefon, som är 20 cm. Okay. Jag ska fota mig 20 cm i min telefon. Så ser jag att jag har förminskat mig. Det här är jag. Fattar ni? Det här är min bild. Okay. Så om jag skulle ha eh, 20 här, hur lång är jag i verkligheten då? Mm, det kan inte vara, annars är jag är jättelång, om jag är 2000 centimeter. Eh, nej, jag menar... Oh, förlåt, förlåt. Jag är ju 160 här, jag menar jag. Det är min fråga. Jag är 160 här. Min, min fråga är, hur är min skala, menade jag. Så jag måste, om jag skulle skala nu, är att jag ska dividera den här med 20, därför jag vill, jag vill ha 1. Och jag måste dividera den här också med 20. Det blir 8. Det betyder att varje centimeter här, varje centimeter här, det är åtta centimeter i verkligheten. Fattar ni? Mm. Jag ska ge mer exempel. Eh, har ni barn, ni som är här, kanske ni har barn? Kanske ni har... Eh, ni har eh, eh, Ni har uh, vad heter den? ni har uh, såna små bilar, uh, små bilar i eran, uh, som ni har gett till era barn. Eller hur? Ni har gett den barn. Om ni kollar bakom den, under menar jag inte bakom, under, ni kan se att det finns som kallas det uh, skala. Till exempel 1 och 20, säger vi. Där, 1 och 20. Och Det betyder att den här nu är... Eh, om, jag, om jag skulle mäta den här så säger jag att den här är 4 eh, centimeter. Fyra centimeter. Så min bild är 4. Och min verklighet vet jag inte. Men jag har en skala som är tjugo. Det betyder att varje centimeter här, det är 20 centimeter i verkligheten. Fattar ni? Så det finns en bild här som är Det finns en bild där som är jättestor. Hur lång är den här bilen då? Varje centimeter här är 20 i verkligheten. Så jag har 20 där. Varje här. Jag har 20 här. Hur långt är det i verkligheten? Hur man löser den. Man kan lösa den genom att använda den som kallas ekvation lite. Men ni kan också, därför att vi har inte gått igenom ekvation, så jag ska lösa den utan att jag ska använda ekvation, så 1 blev 4. Det betyder att jag har multiplicerat 1 med 4. Alla fattar det? Och då multiplicerar jag också 20 med 4, då är det 80 cm. Den är en liten bild. Mm. Jag kunna, därför att vi slutar snart så jag skulle kunna titta på vad, vilka exempel som finns i eran bok. Eh. Längdenheter har vi gått igenom, det är jättemånga exempel i boken. Och det nästa som kallas är Skala för minskning, skala förstöring. Till exempel den här. Okay. Hur lång är pennan i verkligheten? Längd på pennan, den här, från den till den, är ju 5 centimeter. Det betyder att varje centimeter är 5. Och så multiplicerar man med 3, så det är 15 centimeter i verkligheten. Eh, jag ska fortsätta med den här nästa gång, tänkte jag. Men för er som, som har förstått lite, så kan, jag, så kan ni börja jobba med den. Eh, jag ska bara ta fram att det ska ni jobba, vilka sidor ni ska jobba. Eh, här. Oj, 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 oj. Det är förkyld. här har jag gått igenom. Så 187 till 192. Och sen har vi skala där. Jag ska fortsätta med den här nästa gång. Skala och sen går jag igenom enheter för volym, sen enheter för vikt. Så.